1362 förklarar hur du kan ta reda på en linjens slutning om du har grafen, linjens ekvation, en värdetabell för linjen. Jag vill inte skriva någonting, men jag ska förklara hur det ska ni göra. Om ni ser en graf, till exempel, jag går bara i den här, ser en graf där. Vad ni kan göra är att ni kan börja en viss punkt, till exempel här, tre där. Och tittar ni varje steg till höger, så ser ni hur många steg går ni upp eller ner. I det här fallet, det är en halv. Då har man en halv som är k. Men om till exempel då, tar bort den, har jag den punkten. Och sen går jag ett steg höger till x. Och då går jag ner ett steg. Då har jag negativ 1 som är k-värde. Vad händer då om det är linjens ekvation? Då har jag några exempel. Till exempel, jag ska skriva här. Oj. Den här vis har somnat. Okej. Här till exempel b. Så är y är lika med negativ 2x plus 5 till exempel. Då ser man att negativ 2 är k-värde. Y är lika med negativ 2 tredjedelar till exempel. X minus 3 till exempel. Det är fortfarande negativ den som är närmast x. Det talet du multiplicerar med x, det är det k-värde. Vad det här betyder, varje tre steg i x till höger så går du ner två steg i. Du går ner två steg. Vad händer då om det är värdetabell? Till exempel, om jag har en värdetabell så här. Sorry. Jag ska inte göra ett exakt y. Så tar jag den då. Så tar jag 1, 5. Och sen vi har 9. Så har vi 2, 6. Eller, ja. Och så tar vi 10. Så ser ni att den här är, den går plus 4 steg. Och den har också plus 4 steg. Men om man dividerar den med 4 så har ni bara ett steg. Och det måste ni göra här också. Så det betyder att varje steg i x-värde går ni upp ett steg. Så k måste vara 1. Vad ni kan göra är att dividera den med den. Så får ni 1. En till. Så till exempel har vi x-värde igen. Och y-värde. Och 1, 3, 5 till exempel. Så har vi 9. 12. Och sen 15 då. Så ser ni att det här är 2. Plus 2. Här är det plus 3. Plus 3. Plus 2 här. Så ser ni att ni kan dividera den. Så k-värde är 3,5 eller 1,5. Och det gör ingenting om det går ner istället. Då får den bara negativ värde istället. Alltså om det går ner. Så från 9 till 6 till exempel. Så det blir negativ 3,5 istället eller 1,5. Så hur ska ni skriva den? Det vet inte jag, men så är förklaringen till de A, B och C 1362.